Idag ska vi få följa med Bruno på simträning. Han behöver träna och stärka sina muskler och leder på ett skonsamt sätt. För att kunna anpassa träningen och undvika skador undersöks hunden först innan träningen i bassängen kan börja. Då börjar jag med att känna igenom honom lite grann. Så att det inte också skulle vara något som var väldigt avvikande. Jag letar dels efter muskelspänningar eller avvikelser i musklerna. Också efter svullna leder eller egentligen avvikelser letar jag efter. Behandlingen kan liknas vid massage där man exempelvis kan hjälpa muskler att slappna av. Och är det muskulära saker så hjälper vi till att släppa på det eller behandla det. Eller... Ledproblem är vanligt och många hundar får exempelvis artros när de blir äldre. Sjukdomen innebär att brosket i lederna bryts ner, vilket gör att de blir stela och får ont. Och då har han också en tåskada fram där. Så han blir gärna lite spänd i musklerna där. Att hunden får röra på sig mycket är viktigt för att förebygga problemet. Och om den redan fått problem finns det flera sätt att lindra dem. Inga nya avvikelser på honom. Så då går vi och kör. Vill du bada? Jo, då är det så att vi har flytväst på i princip alla hundar som simmar. Av säkerhetsskäl och också för att hjälpa dem lite grann med rygglinjen och så. Det är ju allra mest sjuka hundar som vi simmar med. Kom då. Det är snart dags för Bruno att hoppa i vattnet och börja simma. Varsågod. De flesta hundar gillar att bada och därför blir träningen både lustfylld och helande på samma gång. Ja, du är så duktig pojk. Åh, hej! Oj. Här vill man ju också få ut rörelserna. Också bygger du muskler, det är konditionsbyggande. Det är också lite olika vad man vill uppnå med olika individer. Med rätt hjälp kan man med gott resultat förbättra hundens hälsa och rörelseförmåga. Han simmar för rörelsefunktionen och för att bibehålla muskulatur och kondition. Oj, du är så duktig. Där som man har som allra störst hjälp, det är ju de här diskbrocken som inte kan röra sig överhuvudtaget. För här kan man ofta få dem att komma igång och börja använda bakbenen. Många liksom, där det är mycket smärta och sånt inblandat, kan man få igång lättare i sim eftersom att de inte väger någonting i vattnet. Där är det, varsågod. Bruno är klar med träningen för idag. Han tränar mest i förebyggande syfte, men hit kommer också hundar med avlastningsproblem eller som behöver rehabilitering efter en skada eller operation. Kom, ska vi duscha. Sim är ju en otroligt bra underskattad träningsform. Alltså många också friska hundar kan ju träna i förebyggande syfte. Att det finns ju ingen annan träning där du kan komma åt liksom den typen av rörelseträning utan belastning. Så. Nu blev du så snygg. Oj, vad snygg du blev.